Nej, men tjena. Hej, hej. Kul att se er. Ja, det är samma. Det är kul samma. Att se dig. Ja, tack. Ja, Oskar heter jag. Oskar Norlander. 28 år. Hej. Vad blir det för något? Jag tänkte köra en egen låt, om det är okej. Oj, ja. Är det bara att köra? Ja, det kör vi. Home is where the heart is, some people claim. But a heart without a home is where the story ends. And I surrender, you disfiguring me. I know you as a fading thing. And I know I'm a man without a home. And I know I'm a man without a home. And I know, yeah, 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 man without a home. And I know I'm a man without a home. You left me when I needed you the most. I drowned myself in a million thoughts. I'm slowly dying. I blame myself for losing this battle again and again. And I know I'm a man without a home. And I know, yeah, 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 a man without a home. And I know I'm a man without a home. And I know, yeah, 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 I'm a man without a home. A man without a home. Yes. Om du skulle vara tvingad, säger vi, att sjunga någonting lite annorlunda. Du är lite rockkille. Ja, det är lite blues. Ja, och rock och blues. Men om du får sjunga blues och bara blues. For all I care. Men ja, om du skulle vara tvungen att sjunga någon liten så här radiolåt som är lite pop. Eller så här, hur skulle det låta? Ja, eller en soul, gammal klassiker, vad som helst. Någonting, ja, annat. Det är frågan. Men alltså, har du någon sån på lager? Inte direkt sådär, kanske. Inte nu? Inte nu på studs sådär. Men... Har du inte? Men någon låt som du, alltså cover på. Känd låt som du brukar sjunga. Jag har kört en cover. Det är alltid någon låt man sjunger på ibland. Jag brukar köra den här Bed I Made. Jaha, med Alan Stone där. Ja, men kör det, men det tycker jag är kul att säga. Okej, så bara gällskar så mycket. Nej, men den är väldigt aktuell plötsligt, konstigt nog, men vi kör på den. En liten snutt från den då. Okej. Det är inte lätt alltså. Det behöver inte vara perfekt, det är bara för att få flavor. Okay, I took a plane over the stars. It didn't get me very far. Oh, well, all our problems, they follow me. And I flew to the moon, but it wasn't far away from you. Yeah, but all my problems, they follow me. And all of it, every night I close my eyes, and all my troubles fade. And every morning when I rise, I'm just sleeping in this bed. I'm just sleeping in this bed. I'm just sleeping in this bed I made. Oscar, alltså vet du vad dina klasskompisar efter kidnappningen skulle ha sagt? Då ska du också sjunga Bed I Made. Okej. Okay. Det ska du göra direkt. Okej, okay, ja. De ska ha haft sån koll också. Mm. För att fast med rätt ackord på slutet. Ja. Typ. I kör då. Ja, det blir för en jävla full pop. Två bokstäver. Ja! Du har gått vidare till slutaudition. Oh. Kidnappning. Pil, full pott, guldbiljett. Oskar, det vi behöver att du ska dig. Göra. Tack så hemskt mycket. Det ska bli skakar det härligt. Hej, trevligt. Grattis. Tack så hemskt mycket. Tack. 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 Tack så jättemycket. Tack. Tack. Ha det bra. Vi ses i Stockholm. Ja. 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 Hej, hej. Hej, hej. Det där är